Höljessjön. Tänk inte på det som någon stor sjö direkt, men när man paddlar så blir det ju snabbt en bit. Jag tycker man är 7-8 kilometer att paddla nu på morgonen. Vet inte om det kanske är kraftverk jag kan skymta en 3-4 kilometer längre fram där. Den här gången tror jag att det är en bäring som inte ska vara så svår. Men det har jag trott bägge de två gångerna tidigare också och blivit lurad. Då är det alltid den stora frågan när man närmar sig ett kraftverk så här. Ska man på den västra eller på den östra sidan? Nej, på ett avstånd så skylten som pekar in här kan ni sätta i lampan och tända upp. Det är superhärligt. Det blir lätt och fint. Så där blir skoj. Tillägg så kommer regnet precis nu. Jag sitter här och väntar sig att hålla ner sig bilen. Det är klart att nu måste jag tömma hela. För jag har inte kommit upp här bara. Oh, mycket värre än jag trodde. Det är stort, stort anlägg. Det visste att det var stort då, men det såg ut som låg bra vägar och sånt på kartan när jag såg. Men i asfaltsvägar, svårt att släpa kajaken här och ja, nästan en kilometer från upptag till nedsättning. Jag har inte helt hittat nedsättning än, det har inte gått så långt, men jag tyckte jag kunde se att det var en möjlighet längre ner där. Jag har scoutat och bärt första lasse. Nu ska jag hämta andra lasse. Och så är det själva kajaken kvar. Det är sånt här som sänker genomsnittshastigheten enormt. Och suger krafter ur den. Men det är varmt. Och jag har gott om mat. Så det är bara att kämpa på. Nej, det bara fortsätter. Det här tar många timmar nu. Så är det en ragga träff här uppe med. Hade jag haft en kärra så hade det varit något helt annat. Det var tråkigt. Det hade inte varit så otroligt jobbigt som nu. Nu går jag alltså och bär allting först och så går jag och drar kajaken efter mig. Jag orkar inte bära den längre. Jag är färdig där. Och här är det ganska för grönt. I diket så går jag an och drar den där, men det är tungt. Fy fan, jag släpar på ett par timmar till och fortfarande är det sen. Helt jävla torrt. Och till råga på allt så var det inte en liten raggaträff utan det är en stor rallycross happening här, så det är full party, full fest. Jag måste släpa allting igenom det med förhoppning att hitta någonting längre ned. Det här var nästan, det var komiskt. Det är hela det här festivalområdet i alla fall, utan att ska ned på några backar. Och så fortsätter det.
Ah, fy fan. Det var något av det värsta jag gjort alltså. Släpa den igenom där, det är tungt och jävligt. Överraskande lite grann, det var ingen som bjöd på en öl eller det. Och när jag slår ner och ger mig en biff eller något sånt, fast folk grillar och dricker överallt så de ser att man sliter. Till och med en sån Red Bull-bil körde förbi några tjejer i och de erbjuder inte mig någon Red Bull. Jag får börja heja på ett annat lag i Formel 1 tror jag. Nu har jag kommit till något vatten i alla fall, det är någon form för kanal. Jag hoppas den leder ut i själva älven, men jag är inte säker än alltså. Jaha ja, nu blir det åka om igen. Det verkar vara en riktig fors faktiskt. Jag visste att det skulle vara en, jag tror att det kommer senare. Men jag måste packa ner det jag har av kameran, den här. GoPro'n har dessvärre dött för idag. Ja, det var ganska intensivt. Det var ett långt område. Jag har paddlat flera kilometer nu tror jag med klass 2 fors. Inte någon så jättestora grejer. Det var ett tillfälle vi har dragit in i större formation än vad jag önskar egentligen. Men det tycker jag är otäckt. Paddla på som en galning för att komma över där också. Ja, då är läget till slut. Jag har funnit fram powerbanken och fått batteri i telefonen igen. Nej, det har gått på ganska bra fart. Jag brukar man fortsätta så imorgon också som det ser ut ned över här. Jag tänkte stoppa tidigare idag men så kom jag inte ett ställe där det var liksom såg bra ut. Men det var ett eller annat med känslan där. Jag fick dåliga vibar. Det kändes inte bra. Det hördes väldigt superstitious ut men det var inte bra. Jag paddlar vidare och så kommer jag till stället. Plötsligt så kändes det bara helt riktigt. Och där är jag nu. Så här ska jag sova i natt. Jag har kokat vatten och ska äta middag nu. Ja, det här är ju en del av en sån här tur också. Klassiker om ubåtskrig i andra världskriget. Skriver den som upplever det själv. Det är ett vattentema som det går i, så jag tycker att boken får passa bra. Så, då är vi på väg igen. Jag räknar med en lugn dag idag. Så varken det är kraftverk eller forsar. Det har någon speciell storlek i alla fall. Även här är helt ok fart i älven här då, fortfarande. Så det här ska bli bra, ja. Lite sen start, men solen är så framme så nu är det bara att köra på. Ja, vi paddlar på. Jag har passerat Sysselbäck för några kilometer sedan och på väg söderut. Paddlade förbi en skylt som visar att det var 18 mil till Karlstad. Det var väl i alla fall 4-5 kilometer. Så det närmar sig. Och var det inte för att det var kraftverk skulle jag kunna vara där på ett par dagar. 3 i alla fall. Men jag oroar mig för kraftverken så efter Höljes så ja, vi får se. Jag märker att jag blir lite otålmodig när jag går så sakta. Och jag måste jobba med mig själv här nu för jag börjar se att jag börjar tänka mer på målet än på nuet. Då. Jag vill bli färdig med det här. Det är lite långt tråkigt att sitta där och paddla när jag går så sakta. Och det händer inte så väldigt mycket heller. Positivt är att jag hittade den här i min packning. Köpte ju halvpris uppe i Trysil. Vände bort att jag hade den. Nu är det 16 mil kvar till Karlstad. Men med det sagt så är det motvind. Den är på idag också. Och motvinden gör det ju tyngre och mer tidskrävande. Det var gott. Man äter ganska många kalorier på en sån här resa. Man förbrukar ganska mycket. Jag har inte tryckt in en hel chokladkaka på 3-4 minuter i vanliga livet. Men här ute så behövs det för att få den bränsle som man behöver i kroppen för att kunna paddla på. Paddlar hela dagarna så här så
känns det ju i ryggen såklart. Jag prövar hitta olika sätt att sitta på för att spänna olika muskler i kroppen antar jag. Det här liksom kryper så långt bak jag kan. Och så fort med paddlingen, men jag kan sitta små plaska till grann nu också. Och så är det fint att paddla nu när börjar vinden ner sig så att motvinden försvinner bort lite lättare. Bakdelen är att vinden är också borta när man sätter kamp, så nu är alla flugor och myggor och sven, det är de heter, de allra minsta som bara bränns. Du hör dem inte, de bara är där som en svärm, bränner. Det här påminner mig väldigt om Amazonas. Så jag måste nästan stanna här och ta en natt på en sandbank. Även om det ofta är så sand in i tält och sand in i stänger och det här. Det sliter väldigt på utrustningen, men det blir en lite sån mimring för mig. Ungefär den rutinen jag har varje kväll. Sätter upp tält och kokar vatten till matlagning vid sidan av varandra. Det utländska flotteparet ser ut att övernatta på andra sidan här. Det ser väldigt mysigt ut det också. Glida ner för älven med någon du är glad i. Nu ska jag njuta min monsunpacke. Och så blir det in i tältet och ligger och läser till grann ikväll.